Jag fick barn ganska nyligen och när jag var gravid då inredde jag barnrummet i rosa. Och då kom det hem folk till mig och sa, åh Peter, vad du är konventionell och så här, könsstereotyp. Tänk nu om du får en kille. Just det, sa jag. En kille är precis lika välkommen in i det här rosa rummet. Det är ni. Får ni tänka ett varv till. Rosa, en rättighet till alla människor. Mer rosa åt folket. Jag vill inte ha en regnbåge åt alla. Jag vill ha rosa åt alla. En rosa dröm.